Ja, bara ja. åh, för fuck's Nu sake. kör vi här, pojkar. Can we do it? No, we can't. Kom ner till bossen på 26, du borde kunna komma ner lite tidigare. Ja. Ja, men det var för att Arvid och jag var så jävla dåliga år. Eller hur? No. Alltså, jag har typ aldrig tänkt på att kinesgubbens huvud så är infejdat. Det såg jag efter mig. Det såg jag. Jag kommer nog vara Nikolaj, eller så kommer jag vara Dempsey. Ja, Dempsey. Nej, inte Dempsey. Jag ska lägga av min penna. Mina nycklar, för de behöver jag inte på jackan länge nu, eller? Du bara, jag måste ha nyckel för att öppna det. Jag måste ha nyckel för att öppna dörren till mitt kylskåp. Det var jättefucked up i Spanien, så behövde jag nyckel på insidan också. Ja, jag vet. Det är typ super secure. Åh, en hink. Ja. Ah, fan, missade jag hinken. den stod här, vet du. Ja. Ni bara sprang iväg. Ingen har sönder spiderweb, för jag kommer säkert ha den challengen. Där, jag går och öppnar den dörren direkt. You zombie. Okej, jag sparar sista. Kommer den bakom eller inte bara? Framför eller vad fan? Tycker ni att ni är väldigt roliga eller? Öppna en dörr över här då. Is it too late to say sorry? Åh, jag kan köpa boxen. Åh, här är mina challenges. Walking safe and three times. Hill pants, bullet effect, zombies with headshots. Eller indeed, the armband and bones. De här är inte svåra. Är seriös? Ja, men det här, shoot 5 spores. Use the fan trap to kill 20 zombies. Use the plane trap to kill 30 zombies. Ja, men de är lätta. De klarar vi. Vad fan är det här? Kill 10 spore infected zombies with headshots. Vad fan är det? Ja, det är alltså, de är så orangea, då headshotar de bara. När de får såhär pulver på sig. Det är ganska chill. När de blir såhär orangea runt sig. Det är bara att du samlar ihop skitmånga och sen skjuter du på en såhär spår så att de blir såhär massa orange och sen skjuter de bara i huvudet. Hej. Arvid och jag gjorde dem förut så att det var inte svårt. Den börjar öppna här då. Nej, vänta, jag höll på att hjälpa Magnus. Vi ska bara fixa den skulden. Visst, jag kommer ihåg att vi måste fixa skulden tidigt också. Så vi har dem klara. Annars blir de så jävla jobbiga. Det är för då kommer de där stora så blir det bara jobbigt. Har någon där riktiga zombiesen? Alla tar en skull var nu och så vi har dem tills vi fixar. Jag har ju ändå. Ska jag öppna här då? Jag hade ju blått fönster någonstans. Either that or the other. Lazy. I accidentally bought the box. Nej, men fy fan, Magnus! Vad fan, det är de två. Ja, det är ingen box. Nej, jag öppnar den dyraste dörren. Jag får massor med skäll. Nej, men fuck you, jag ska bara se om jag kan. Vad fick du för den? Fick du räkon. Det var dock inte värt det. Magnus, det är bra mot den där stora gubben. Jag måste döda sådana, jag måste skjuta huvudet av en jävla. Vad här är det? Du trodde jag skulle kill döda den där då? Ja, det trodde jag. Jag vet inte vad jag skulle göra, för du trodde att jag skulle göra det. Du skulle bara, nej! Ja, det fan. Schweinen feiden! I would get mad. Finns det en kvar här? Nope. Jag vet inte, Daniel ska spara någon. Ja, men jag tog en från en svamp, ja. Jag har en. Det där är redan slut. Jag köpte igång en box och någonting. Jag fick BRM. Jag behöver ingen vapen nu. Du kan öppna upp till... Nej, öppna in till, vet du, gröna vattnet här. Kom hit. Öppna här nu. In hit. Här under gör man typ golden vatten någonstans. Mm.
öppna in dit. Can we do it? Nish, we can't. Ja, det var lika bra att sköta djur try som det regnade sand. Det var det vi ser. Oj, låt mig få svärma allihop. Så kan jag göra en trial direkt här. Eller vänta, jag måste ha ett lås och gå med headshots. Jävlar. Oh yes. No, Anton, you're not gonna get. Yummy, yummy, come in my tummy. Nu öppnar vi dörrar när. Är du? Negerbög, spel. Arvid. Ja. Åh. Ja. Oh. Jag ser boxen, jag ska köpa VMP. Boxen är billig. VMP kostar 1000. MX Garand, det är rätt nice. Ja, nu har vi alla vapen i alla fall. Ska vi öppna dörrar så vi kan... Ja, det var det jag tänkte vi kunde göra nu. Så nu bunkern öppen här. Fan då. Där är den ju docken. Jag knivsobbin på Insta. Är det din händer? Någon är för, vet du det. Han har inte Anton någonting. Anton, kom ihåg assist här nu då. Nu ska jag öppna en dörr här. Kom. Jag kan få mig blocka. Ja, Anton är lite casual nu. Anton, kom då. Anton, kom då. Vi kan aldrig få en del. Har ni någon zombie? Ja. Så, nu är jag klar med en av mina challengen. Ja, det kan vara, han kan respawna. Ja, kanske. Ah, Anton! Den är kraften alldeles så snäll. Ta ner buren. Vi kan döda den där borta för att den finns. Jag ska vattna en planta för varje rum då. Jag kan äta en strut. Det är väl det man gör varje färg. Hey, jävlar. Nej, jag dödar den så tar vi nuken. Gör vi powern? Ja, du kan göra det. Vem vill göra? Nej, jag kan inte göra powern. Vi gör allt på powern. Hey, gå till cagen. Ja, allt på. Ja, jag ska waste ammo här nu. Ja, så ska jag också öppna dörren, eller? Anton, är du blå, Anton? Ja, jag är blå. Kom hit. Du kom, Anton. Öppen den till vänster, så gör den till höger. Känner mig rik. Ja, för jag kommer waste mycket ammo här nu. Gör ni powern nu? Jag gör powern. Ja, bra. Jag är ju en av punch.
Jag ska bara fylla på lite vatten i varje jävla planta jag hittar. För jag ska ge min trial. Det är den fruten som man får en perk. Den är lätten. Jag tror det var den längsta. Ja, det är den för perk. Ja, men då ska du ta blått vatten först, sen grönt och sen lila. Jag har grönt på mig, jag tar nästa rom. Hej, vi kan ju... Vi kan gå ner till grotta där. En bank som har 2400 kommer ut. Nej, jag vet inte, jag kommer. Jag har bara spinnen. Åh, vad ont i magen fick ni då? Är du rädd för spindlar? Nej, jag dricker jättestark saft. Vad är det för skall här nere igen? Se om jag har rätt. Nej, det är pil och två streck. Har du den andra? Mm, jag har den andra. Jag glömde ta en. Jag springer och hämtar den. Jag springer och hämtar den direkt. Ja, nu är ronden slutet nu för Magnus står ner till spindeln i vattnet. Ja, det är det. Let's go. Fan, är spindlar i vattnet? Det tar Max en gång också. Jag tänker svärdligt ska vi alltid ta så går inte dit. Och så gör den här jävla spårgrejen. Ja men skojar du med mig? Nej, downer. Jag var precis vid grejen här. Ja, jag tror det. Det kommer skit massa zombies ur det, så jag kan inte göra någonting. Så jag blockade min luftväg så jag håller inte skjuta någon så jag får förklara den först. Ja. Åh nej! Anton! Oj jävlar! Fan dog du! Ja, vad fan tror du? Ja, jag vet inte. I trappen. Fan, är det du då? Ja, vart tagen fram och bakifrån. Anton! Varför tar ni inte och hoppa ner över staketet? Här! Ja, kul. Nu dör jag också. Jag tror han blir hin. Nej. Vad ska jag göra då? Fixa zombies. Jag dör alla som visar. Nej, chansen inte att du kommer ingen vart där. Skjuta han innan han slår dig så du dör. Nu är du fast, Anton! Nej, här, det var en. Han bortköttar dig. Jag är alltid här. Bra. Skjut ett skott så du laddar. Laddningen börjar. Utan framför dig nu så mycket blir fast. Nu springer du. Nu skjuter han fyran. Han dör så slipper han. Nere. Headshotar om det är Gilsen spårinfekter, det är du. Ja, men vi får få dem här. Vem. Turn around and shoot him. Yeah, let's take it.
Jag borde kunna vattna på den där. Hallå. Jag behöver vattna på allt för att få min jävla grej. För jag fann slant, water och inte. Delar av jäveln. Headshot. Det här. Men Philip. Erik skriver, här du kör en bil i hus med Philip. Philip han öppnar bil. Han säger hej Daniel. Hej du. Utan hem. Bilen hemme. Fick bilen hem. Bättre på mig för jag är från helvete. Jag måste hava upp en. Jag köper bil. DMP. Jo. Okay. Jag kan inte bygga upp det same. Anton, öppna upp och hämta sista kylporten och så bygger du den där i laddet. Ja, jag är redan färdig med mina trials. Va? Jag ska vänta i nästa rum så det blir en planta och så äter jag fruten så jag är färdig med alla trials. Yep. Jag måste ha så här byggbar, ja. Eller? Nikolai finds you irritating! Oh. Maybe now. Det laggar. Det laggar. Nej, CP, shit alltså. Du kan ju inte skylla på att det laggar. Nej, men det var ju så här att... Åh, vänta, jag måste skjuta huvudet bara. Ja, du hade redan gjort det. Jävla fyrt. Jag måste plantera och vattna blommor. Var inte så här på powern än? Jo. Jo. Måste kolla. En maxammo. Skojar det eller? Det är den får du alltid, vet du. Det är alltid maxammo. Anton, kom du skaffa en liten dörr då. Varför tog du den nu precis har fått? Du har redan fått en maxamma. Anton! Var är det inte så? Ja, vi försvann ändå. Den åkte ner. Nej, den försvinner inte. Den åkte ju för fan ner. Har ju typ spår. Ja, men den åker ner och sen kan du gå och hämta den senare. Ja, vad fan vi ser. Jag är stupid. Har du bräckig? Jag måste ha det öppna dörr åt mig. Nej, det var inte längre. Det var inte. Jag ska behöva skulden. Jag kan ta med den på vägen, vilken är det? Det är någon turing. Nej, jag kan komma och hämta den. Jag tar den. Jag slipper mig fucking ut. Inga händer. Maximum bacon. Ja, Peter så ska den till vänster. Lite. Ja, nu tar som den. Kom se. Jag går och bygger gräsmaskar med honom. Jävlar, kommer spindlar. Alla fjolgrunt. Mm. Jag blev våldtagen och skrimmade som dör. Anton, hjälp mig! Ja, vänta. Jag hjälper dig. Han är tungt faktiskt. Jag behöver seeds. Jag
Den har seeds. With foot still inside. Jag har två stycken. Vänta, kom hit. Jag måste fylla lägga ner dem här. Jag kan bara vattna den så jag får lite lite snabbare. Där. Åh, blomma. Nice, nice. Jag kan ta en frukt här nu. Gör inte det. Too late. Vad hände? Varför tog du den? Jag visste inte vad det var för något. Men jag bara, sa ju det 40 gånger att du inte skulle göra det. Ja. Fast han har inte tagit den du skulle ha Anton, så det är jag skämtar ju. Det är stupid. Anton såg ju till mig det, men sen drog han igen. Oj, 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 jag fick en ny hjälp hemma här, jävla ljus. Vad fan har du byggt gasmasken nu då? The gas mask is where the shield is. Oh my fuck. Where it's supposed to be. Gasmasken går man hämtar en gång typ, och sen behöver man aldrig hämta den igen. Det är rätt i. Det är därför han är där nere och ruttnar. Kan han komma ner i? Anton, eller Magnus kommer. Jag skulle hjälpa dig, men han skit i. Nej, vad är det jag? Jag har inte sagt mitt namn. Jag sa att du skulle gå ner och hjälpa. Det här kan inte gå. Bojunkies want me! Double points! Vad fan hände? Ja, nu fick vi double points. Åker han tillbaka dit eller? Ja. Vi måste vänta till nästa rond. Så vi kan inte göra något mer nu. Gapaklar nu, då fick vi nog hit. Din planta är fel. Aj. Du måste göra en ny. Det blev en sån här handbröd. Då måste du göra en ny. Jag tror att det är en lila. Seriöst. Ja, jag vet. Men det blir typ fucked up för dem. Okej. Varför funkar inte strömmen här? Daniel? Jag satt aldrig på power switchen. Oj. Ja, men jag glömde bort just stan. Och näppigen osynliga spindler. Och kommer ner. Men de försvinner det. Vad är det nu? Det är lite ljus på mat. Det måste ha en sån här big boy. Big boy. Alltså jag har fucking inga pengar. Det kommer inga zombies till mig. Jag borde komma med. Jag think hill pigs would be more burstable than normal. Vad är många skriker då? Vi kan öppna, köpa perk, öppna varandra jävla dörr som inte är öppen. Gör det, öppna de här dörrarna som inte är öppen. Who better kill the last one? I think it was. I have big problem. Number near it, I will be the gas. I hope not to yard. Grunt vatten, lila vatten. Mm.
is called pest control. Tastes like bad cough syrup. Only kind I know. That. Yeah, well, I'm sure you're welcome. Die, motherfucker! No more. Why do you have company? Skicka lite pengar. Oh, jag får tacka Boom för att kniva han zombie sen så hade den. Gött. Sista zombie känner du. Det är tur att inte ta den ibland. Ja. Vi köper jag och sen går vi ner och dödar spinnar nu. Jag och double tap, sorry to say that, but... Köp jag och sen går vi ner och dödar spindeln och sen kan vi börja lite isning. Are you serious, Magnus? I do not wish to discuss this matter any further. We have a mission. Wait, my plant are after field combination. For me, what are the blue, green, and lila fruit? I'm not sure. Jag får aldrig musik. Jag måste en pile up här nu. Så kom inte Anton. Vad du? Rör inte helst min pile up. Åh, här kommer en fat bastard. Vart är ni? Jag måste skjuta huvudet. Det är för min challenge. Ja, kom inte hit, jag har gjort min pile. Ja, jag ska flytta en sak. Där är jag. Fan är han bara med. Ja, kom hit nu. Nej, nu blir vi ännu fler här istället. Bra. Det är nu veckan idag. Ja, min pile-up var helt fucked up hörni. Jag vet inte märkte det. Det står skitmång till mig. Vad jävla anledning. Ja, vi hade då rätt så många. Åh. Kanske jag kan få veta min planta äntligen. Japp. Det är ett hål i backen. Ah! Vad är det här? Den där ni får tag i och gör dem till crawlers och så hackar ni ihjäl dem. Men vad fan? Ingen på grön och lila, vad gör jag för fel? Nej, nu tog du grön som sista gjorde. Nej, jag har lila bakåt, men vad heter det? 2/3 och full. Ja, för att det är alltid den blir nu, vet du, när den är grön. Va? Den blomman blir när den är grön, fast It is good thing this Russian likes challenge.
like the whole world conspires against Nikolai. Are we gonna get a spindle bus? Vad blir det? Hur? Jag blir skott från alla håll och så bara kryter det ner på mig. Ja, det där kommer. Jag har max ammo här nu. Jag har inte max ammo. Nej, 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 nej. Åh, alltså din hög kom till mig. Ja, bra. Nu har jag en pile-up här istället. Bara sista nu, så vi kan ju spindelbossen så att vi kan veta det. Ja, jag har den här. Men jag ska döda de här med fan trap, ja. Ja, gör det. Jag har en zombie här. Ja, bra. Börja med Claincraft och sen gör du fan trap. I bunken då, så inte går till flygplansmotorn. Ja, men den behöver jag också göra, så jag ska gå dit till den nu. Jag behöver göra på båda, så det spelar ingen roll. Nikolaj is not here. Mundane tasks will be done. Jag måste tänka. Efter det jag gjort det, så ska jag regnbågsvattna. Anton, så jag kommer att ge dig zombien här nu. Så jag åker och hämta regnbågen. Ja, det här gick ju inte så himla jävla bra nu. Ja, för det första så kom det en jätte. Och så despawnar de bakom mig. Nu är det bara två zombies här kvar. Jag vet, det kommer en del jävla del in hit eller någon anledning. Why now, Swamp Pig? Ring mot henne! Vad man vill ha. Jag har fattat kontrad. Alla vet det, Nazismus. Förutom jag. Ja, kom i skall. Vad gör det, för då kan vi... Va? Anton. Jag får fan slasha webb. Daniel. Jag gjorde inget. Oj, den skulle kvar här. Ja, det är som en nere i källaren. Varför donner du? Jag har en på mig. Har du inte gjort den? Nej, jag vet inte vart den är. Den var ju fan dead precis där då. Nej, vänta, den är... Nej, det är power-grejer. Jaha. Är du helt säker att det är blå, grön, orange? Nej. Ja, för jag kollar på YouTube förut. Fast jag kör vad jag alltså den här blomman som suger upp med kvar den. Och kör med den. Och den får fram den. Okej, nu gör vi den sista skallen, de två sista skallen. Sen gör vi vetare skinnerbåten. Sen börjar vi göra is. Nu är vi på de 13. Ow! Do not put your filthy hands on me. Så nu försöker inte att den jävla mjuk eller typ, nu är det lite sånt. Och så. Jag går och gör en sån här grej. Jag måste ta boxen för jag kan inte köra med VMP längre. Det suger. Vart är double tap? Double tap är... borde vara på spinnen för att inte speed. Du kommer att finna mig, foul flower. Har du någon zombie eller? Nej. Det är ingen mer zombie som. Bättre om du sparar en eller två. Jag får se om jag kan köpa off the case. Ja. Kan inte någon fixa med sig en Phoenix upp eller någonting? Du är redan som hål eller? Ja. Jag har som downer. Spara den till riktiga bossen istället, vafan det här är ju bara en liten piece of cake. Ja, men jag har två stycken, men jag ska kolla ifall jag får fire sale.
Jag gör det, för jag behöver... Oh, fire sale. Vänta. Använda lite. Det är en box. Hej, ska man få bräcke eller MX? Jag ska ta bort bräcke nu, för jag ska bara se om jag kan få något annat. Okej, ja. Men jag tror du kan ta den. Det är tre stycken på en bubblegum. Situation is not exclusive to Captain. Kommer en jävla zombie. Jag ska ta bort den här. Har du gud? Försöka få en sån att förbira till. Huvud. Gorgon. Gorgon. Inte för att jag vill ha den, men jag tar den där. Hey, innan du tar den igen nu för att oh, monkeys. Jag vill inte ha en jävla zombie med så jag ska göra en liten kvala. Jag ser inte verkeriet eller? Nej. Jaha. Nice crawler. Nu ska den crawler som försvann zombie. Ja, i granaten eller? Jag har en XM50, det är en jävla MXRM och... Ja, men det är spindlar så vi kan spara sista. Jag går egentligen och gör en sån här ritual. Någon av er håller spindeln så jag kan bara skjuta vilt där nere. Ja, inte jag, för jag ska göra skall då. Ja, det ska jag också. Så när du ska inte in dit, du ska till vänster, är det? Ska jag göra den här nere. Då är det. Den här var det. Nu är det. Åh, jäst en sån här jävel. Dead spider smells almost as bad as swamp healthy. Jag kan inte göra headshot på honom. Den är Reagan. Den blir köpigt. Perhaps we should not have done that. When Nikolai hears click click. Oh, jag behöver hjälp. Jag downar. I will stand my ground, even if it is soiled. Jag har två. Oh, jag klarar. Så snipe, vad är det på honom? Har du klarat det? Ja, jag hade två jättar hos mig. Och så tog någon den sista också. Ja, jag tror att det var en sån här ful spindel för jag var inte klar den. Jag sköt den. Plus så var jag röd också så jag vet inte du. Ska vi ta spindelbossen nu eller? Ja, det kan vi. Jag ska springa och köpa stamina. Jag springer åt fel håll. Jag menar inte stamina för jag kommer med quick ride. Och sail. Jag köper mig en HG 40, fan vad nice. Men ett tips hade ju varit att sätta på fan-trap där egentligen. Varför har jag Reagan? Jag får ju ingen fingrar av Reagan. Jaha, är det för? Det är bra mot spindeln tror jag. Double points!
Åh fan nice. Jag fick fan tappa punchen när jag rullade upp ut. Bara sista då. Jag har in en eller? Nej. Nej, jag har in. Ja, jag har in här tror jag. Jag har in nu, jag har in nu, jag har in. Jag sparar den. Daniel dör då. Nej, inte, jag har han fortfarande. Har ni? Ja. Jag bara skjuter alla som kommer nära. Jag är inte blandad upp honom. Helvete. Så! Jag har fire sale ifall ni vill ha också. Kan vi gå ner i spinnerbossen nu och sen gör vi bättre skullen? Ja, let me just packa puncher. Jag ska packa puncher. Jag ska packa puncher HG40. I'm doing the blight of oblivion. Afterburner. Spara en. Fan ska man börja springa. Ja, nice. HG40 vart då? Packa puncher. He ain't running. Afterburner 2.0. Mm, jag vet. Jag vet inte. Hon vill ha den. Ja, påbörja fighten nu. Let's go. Ha, april, jag skiter i er. Gör det då. Ah, jag ska bara stretcha lite så. I can't believe you done this. Slå mer på mig du. Ja, det fan inte av Raven så. Men fan inte av Raven. Det är inte Raven. Det är ett äckert. Där är jag. Bara sista nu för nu ska vi ge de här gubbarna. Jag kommer att döda inte ännu. Ta ingen Widow's Wine. Ta ingen Widow's Wine. Nej. Ja, då kommer ni mörda zombierna. Jag råkar ta Widow's Wine! Okej, nu gör vi den där fula boss-fighten där nere mot den fula andra jävlarna. Ja, de man one-shotar. Mm. Vill ni göra dem eller så går jag och bara lämna mina skor där bort. Då ska jag gå och plantera jävla fröt och skit. Ja, ja, fan-trap saker. Är det grön nu? Kan någon, har någon av er ett frö? Jag har tre. Daniel, du har inte va? Då ska du göra en sak med mig här så att vet du, vi kan få två parts direkt typ. Om fyra eller. Där. Vi kan gå ner och göra den här. Blå, grön, lila. Blå, grön, lila. I told you, I'm
Jag har seriöst inte fått en jävla frö på skitlänge. Jag har tre nu då, men... För jag har typ fem frön hela game. Alltså döda mig själv genom att skjuta banan och vänga. Va? Vad fan dog du av? Ja, det är en bra fråga. Det här blir lite svårt. Ja, you better look at the stream later. Because that was where fucked up. Vad gjorde du? Daniel, vad du? Vart, nu vill jag se. Stå kvar där du dog. Nej, jag har redan gått där som jag dog. Okej, Daniel, du ska hämta blockvatten. Kom. Ja, vänta, jag ska hämta blockvatten och sen kommer du utanför bunkern. Ja. Du bara sprang och dog. Ja. Ja, då vet jag. Jag vet precis hur det känns. Mm. Det vet jag också. I fear song will be in head all day. Mm. Jaha, sen igår eller? Ja, bara att det var lite värre än det här då. Jag tror inte jag äger en hink. Nej, men det ligger den där borta. Ligger runt. En... Fan, ska jag säga. Den ska ligga här någonstans. Jag vet inte vad jag kan göra. Jag går och hämtar kul. Men jag har inte börjat med den, så vi måste vänta. Jag ser om jag kan få det här anyway, but here, naturligt. Men du kan inte göra det innan, vet du, jag har fixat att du kan börja leta på kugghjulen. Måste vänta till den. Nej, jag har fan inken nu. Hittar du den, hämta blått vatten och så går vi in i en jävla fulgrön här. Om vi gör det i bunken istället för att det var en jävla fulgrön här. Vad är det här lila vatten? Nej, jag vet inte, det blir lila för mig förut också. Anta, kan du ta zombien? Ja, det ska jag... Va? Kommer jag, det är en rebotis som jag sprang i krog. Ska jag vattna här utanför bunkern eller? Nej, kom hit. Här ska vi. Vi ska göra det här inne istället för att, vet du det, då kan vi göra det samtidigt. Sparar vi en zombie varje rond så vi kan göra det här. Så vi inte glömmer bort. Vattna den med blått vatten. I've plowed many fields. Så. Tack, och så nu kommer vi tillbaka nästa rond, ska vi göra samma sak. Jaha. Nu ska jag bara göra en annan grej. Nu ska jag plantera rainbow water-grejen. Det var därför jag behövde hjälpa att vi gör det så att det blir klart samtidigt. Hej, om du hade en fire sale kvar. En... Fire sale kvar. Ja, det har jag. Vi gör den här dig. Ja, gå till en box med zombiesen. Ja, gör det. Jag går till ett storskäll här som kommer att funka. Sätt inte igång med den. Ja. Varför funkar det inte nu då? Nej, kanske måste vi ta det här först. Hela marschen då? Så mycket ner. Jag blir kvar jävla MX Garand. Det är fan. HVK, nej tack. Det är chill. Jag behöver boxen. Jag fick K84, fan vad gött. Nice. Nu har inte jag köpt vapen på ett jävla bra tag i alla fall. VMP. Ja, men bättre än det. Ja, jag fick HVK VMP. Men jag... Vad är det här? Ovis. Nej, det är inte. Jag har faktiskt Stingo Afterburner 2.0. Nu kan du börja leta efter kugghjulen. Hej, Airboy. Har du köpt kugghjulen? Ja. Köp här och se om vi kan få en på er kvalitet. Jag tar bort han då. Ja, jag fick den på en gång. Och använd den. Boom! Okej. Ska du gå in i ett jävla hörn? Det är hörnas ligger ett ägg där. Ja. Fan, du. Fan är det? Det händer ingen när du plockar upp den, du bara tar den. Det låt på den. Lås? Nej, det låter dyng. Ja, det är bara att hoppa ner därifrån.
Vi kommer till hissen i bunkern. Ah, kom igen fort. Jag vill inte dö här. Det blir jobbigt att dö här. Det är fucking drakägg ju. Jag vet. I can't believe you. Det är element 135. 135 nu plötsligt. 935 menar jag. Nej, element 115 heter det. Om det är group 935. Är de som håller på. Det är den tyska gruppen. Det här är group 9 eller fan. Men jag bara, ja. Jag kommer inte sätta i kugghjulet. Nej, jag har kul uppe. Det är fan VIP place. Jag har tänkt att zombies kommer dit när det är nyr. Ja. Hej. Har du gjort den här plantan som du skaffade? Ja, men det är den jag har Daniel håller på att göra där inne. Men jag ska veta det, bara skaffa mig ett bättre vapen än Reagan, för jag vill inte ha Reagan. Det är den vi håller på att bygga inne till bunkern. Så att egentligen så... Ja, Daniel kan fixa den. För då måste varje gång så sparar vi sista zombien, så går jag och fyller på den nere. Och så fyller Daniel på blockvatten i den fula blomman där. Och sen kommer jag och skjuter på den här kåten. Nej, jag ska köpa upp så. Jag testade, jag tror jag kan ha funnit en glitch. Hallå? Jag kommer kolla. Vad är det? Där är det. Vad är det för glitch? Ja. Okej, det är faktiskt ganska rätt i. Jag är ute på en edge. That may work. Och zombierna hoppar ju upp här. Kolla då. Ska vi pröva det? Skjutan. Skjutan jävel. Ja, men jag måste akta mig så att jag gör zombien. Vänta, jag ska springa. Där. Nej, jag har varit nedbuttad. Nej, ja, jag vet vad det är min... Mm, oh shit. Okej, jag tror vi kan döda sista nu. Ja, jag gör det. Gör det. Daniel, kom, vi ska fylla på vatten och skjuta här inne. Så, nu har jag på blå, grön och lila från här. Det är inte rätt nu. Jag ska bara springa in och hämta en sköld, Daniel, så du kan fortsätta in så kom. Det är bara att du fyller på vatten och så springer jag och fixar. Har du gjort den nu? Vad här, vadå? Fyll på vatten som jag sa att du skulle göra. Jaha, nej don't. Ja, vad fan? Ja, men jag trodde jag skulle inte göra det, jag lyssnade inte klart, jag, tro- ja, jag hörde jag bara. Ja, jag har en jag borde bara äta mig. Ah! Ah, Daniel, det kommer med big boys! Hjälp mig! Dänk nu. Nej, jag tror jag kan inte börja nu, men... Nej, nej. Jag måste skaffa mig då, bara. Har vi 40 suger kuken? Jävlar. Ja, nej, jag springer till kontra. Your aggressive nature will be your undoing, Hellpig. Vart är double tap? Swamp creature roar. We have bears. Tunnelbossen. Ska jag ha en double tap? Jag måste ha det om jag ska ha det för. Sjuka det då. Fan omöjligt. Nej, kolla vilka headshots. Har alla gjort sina challenges nu? Nej, jag höll på med mina två. Men Daniel, nu nästa rond så vet du, samlar vi ihop så mycket nej, gubbar vi kan och så springer vi till sådana här ställen. Hej, Daniel, du kan ge pile up med grön vatten för det är hur jävla lätt som helst. Red Hex på BRM, det är rätt nice. Bara sista på den snälla. Jag måste fixa rainbow vatten. Jag kollar hur många jag har nu dödat.
Ja, här är lite fler zombies här. Jag ska döpa zombies under vattnet. Ja, det kan jag göra. Jävlar. Den där gud. Har ni någon zombies? Ja, jag har två stycken. Jag har en hel hög. Jag ska döda den här. Jag måste... Nej, du kan skjuta du kan få in spåra dina två. Ja. För att annars kommer jag typ... Åh, kom igen. Jag behöver en till med fan trap. Då kan du bara sätta på den så springer du därifrån oss. You are the friend. I know how that feels. No ammo? Time to flex superior Soviet muscles. Nej! Döda dem inte, Anton. Döda dem, you bastard. Jävla man, det kom här då! Ja, men dödade de inte där? Du tog ju hela högen, Anton. De kom ju för fan från fönstret. Ja, de respawnar kanske. Jag har en sån. Alltså, jag kommer springa ifrån honom nu för jag ska inte ha gasmask-grej. Nu försvann då zombie sen igen. Jag hade ingen fingrar alls, nu har jag mest. Jag bara yes. Jag har kills nu, jag har fan inga kills alls. Jag har aldrig pengar. Okej, vad gör så? Jag måste ha rätt och hejfull. Jag kan fylla upp dem. Nej, vänta hem, du kan få flera här. Vi drar ju trap, men vad fan ska vi... Jag behöver bara en, men jag behöver mer pengar för fan. Jag sparar ju något här. Ja. Ah. Kommer nu. You ugly bastard. Åh, oh, fuck. Nu upp med maskinerna där. Jävlar, låt fyllot alltså. Nu upp med någon maskin. Det var roligt. Roligt. Tänk om det är nya jordbruk jag skrattar. Ja, någon är gjorde klart den här kärlen. Jag gjorde det. Det var så jävla coolt för det kom en blick. Såg lite spännande ut. Och vad jag skulle göra nu då? Har du en zombie, Magnus? Ja, jag har en. Vadå? Jag behöver fucking 10 till. Alltså döda han inte, det här är sista. Det är det sista zombie. Jag ser en cool här. Jag ska inte kniva han. Boom. Kolla allt du ska göra, Anton, så vet du det. Jag håller på. Jag ska gå upp och köpa quick revive också, så om någon dör så kan jag reviva dem i alla fall. Quick revive är typ allt det här. Det är fan varenda jävla gång. Jag går upp på typ samma ställe hela tiden. Det enda jag har kvar är döda zombies under vatten. Jag har med plane trap. Ja, plane trap, ja. Men... Ja, har du fortfarande blått vatten? Hur mycket blått vatten har du kvar? Ja, under hälften. Du har en sån här liten va, den sista. För direkt när ronden börjar damma så vi kan vara här inne i bunkern kan vi. Ja, jag måste egentligen göra en pile-up, ja. Ja, men om du gör snabbt. Ja. Det är så vad Anton hjälper mig. Fan, hämta blått vatten, hjälpa och gör det åt mig. Men jag står här i rummet. Du vill bara lägga en. Du behöver en blå vatten. För jag har rainbow-vatten, jag orkar inte betala 500 för att åka och hämta ett vatten. Då ska du bara lägga en här och sen är det jag klart. Sen behöver du bara inte... Ja, jag sticker så fort du är någon. Anton, är du klar med allt? Ja,
Ja, jag behöver bara gå till min planta nästa runda. Det är frukten om den kommer. Det stod bara att jag ska mixa varenda färg en varsin rond. Det kommer tydligen bara. Ja. Var ska jag? Men du kan bara... Eller har du blått vatten? Kan någon gå och hämta sin reward? För jag vill få sluta, men jag har ingen ammo i Dingo, så har jag typ 3 magasin kvar i HG40. Ja, vänta. Chill. Vi ska ändå någon och play trap, så vi klarar det. Jag dödar han. Han dödar inte. Så. Okej. Vi ska simma ner till vattnet och hämta min fucking... Gå ner och gör den och... Jag ska döda zombies. Det blir en blomma eller vad fan det blir. Ja. Oj, det var någonting. Det kommer vara typ en gul frukt på den. Du ser när det är frukten. Ja, den löser i alla fall. Jag vet där han är. Anton. Bra, kom. Anton, dra ut därifrån. Det kommer zombiesar och dödar dem inte. Kom. Gå hit. Nej, jag har inte råd! Fan, jag gjorde det. Jag går härifrån. Ja, jag dör, ja. Fan. Kom igen. Jag dog i vattnet, gjorde jag. Spring som en garning. Jag försöker krypa fram. I can't leave this place because I have a fucking plane trap, so... Jävlar vad zombies det kommer, det kommer fan överallt. Oh my god. Kom igen! Har du det vapnet? Använd det. Det där specialvapnet. Det gör de lite snabbare. Jag kommer ifall Anton harry. Också skulle döma. Harry. Kom igen! Kom in. Oh my, kom igen! Nu har jag bara ett magasin kvar. Nothing is more dangerous than Russian with nothing to lose. Except maybe bears. Alltså, jag kan kolla med lite maxammo. Men jag har maxammo. Monkeys, jag kastar inte monkeys då, annars gör jag såhär grej. Jag vet inte, jag ska ta mig... Jag antar, har du några zombies här eller? Jävla skada i ryggen, ingen jävla sköld längre. Jag antar, har du zombies här till hiten så far? Ja, kom hit med dem. Jag behöver typ 20 kills till. Kasta monkey på planecrappen och så startar du den. Oj. Försök att ta den under där planet är och så springer och sätter på den. Ja. Mechanization is an abomination. Once again, monkey saves this sorry soul. Hey, vad fan har reward där? Men vad fan? Han har ett reward. Varför reward? Vadå har reward? Den är jävla saken och fortfarande. Ja, men det är bara en glitch. Det var en bugg. Ja. Ja.
Vänta, måste det bli cooldown. Ja. Anton. Så, jag stick härifrån, jag har den här jävla pile-upen nu. Du är för feg. Ja. Yummy yummy in my tummy. Eller come in my tummy. Eller vad fan. Nej, för jag är en jävla undervattengrej. Jag tänkte att jag kunde fixa den. Den sprang där. Men det gick ju åt helvete. För det kom typ 40 miljoner zombies. Så kom det en sån stor jävel som blockerar vägen. Så det var antingen att drunkna eller dö 50 zombies. Kommer jag där och du är typ precis framför Ja, någon typ kommer hjälpa mig lite. Vad gör du? Jag måste gå och hämta den där grejen. Jag är utanför burken. En jävla ärpare. Ändå var boxen, kanske vi ska ta boxen. Där då. Jag fattar box. Jag hoppas att den har respawnat här nere nu så att jag kan ta den. Det var så sad. Jag vet inte om det kommer att bli slida på mig. Aha, okej. Vi fick inget skott, men vi fick en raygun igen. Där är en raygun. Blockvatten och så måste du skjuta med KT4 på den blomman varje gång. Varje gång. Jag går till boxen igen, för att få det på. Alltså den här gången gick jag åt helvete bara för att det var någonting som... Kom inte hit! It's väldigt många zombisar här. Sätt på trappen då så kan jag komma hit. Men jag vet det ska jag göra nu. Var kan jag komma hit? Fast jag vet inte om jag vågar. Chansa. Jag måste få hit zombisen. Det är typ en zombis kvar här, seriöst. Hej. Yes, det var en zombieskål. Nu hämtar jag Widows Wine. Så, nu lugnt nu. Jag har 6 perks. Ja, nej, jag har 7 perks till och med. Vänta, jag har 7 en 3. Electric cherry.
Mule kick kanske, fan det är fan små. Jag kan inte bli bättre, seriöst. Men jag har inte frukt, fan ja. Som du lagar till. Vad sa du? Du vet den här frukten gör ju så du... Är KT4 så jävla bra? Den är bra att ha. Men Zuma är bra. Vart är boxen? Man använder typ 9000 på boxen bara för att få de här fiskarna. Jag visste att han kommer i bunkerrummet här. Mm, antar jag också. Så nu har jag 5 perks. Ja, 7 perks ja, fuck you. Men fan fick du 7 perks? Jag har jag, quick revive, jag har double tap, och så hade jag stamina upp. Så hämtade jag mitt reward. Då köpte jag speed cola. Widows wine får du gratis tydligen i något år. Fast jag redan har 4 kronor på den, så jag får den 50 gratis. Fattar du vad jag menar? Mm. Du behöver inte den här att du kan köpa en extra perk och ta den typ på den gratis ändå. Mm. Och sen tog jag rewarder från trialen och fick speedpåla och sen tog jag en quenchable och fick en ny kick. Jag har gjort mina rewards nu. Vad ska jag säga? Så jag har liksom fan gjort rainbow challenge typ ju. Jag stamina, double tap, speed cola, new kick, quick revive och så har jag wither revive. Det är det sista. Tycker vi har tillit i skottet? Va? Har vi fått några tillit i skott? Nej. Fan vad nice, fick Marshall 16. Jag har BRM, Marshalls och KT4. Anton, jag vet en perk du har glömt bort. Mule kick. Jag har ju den. Jaha. Det är bara electric cherry och den här deadshot kan jag inte ha, men jag kan inte köra. Jo, det kan filma. Jag har ingen motivering att köra den här banan, jag har ingen kort. Det var jättetråkigt. Det är bara jag som har kort i det, ja. Ja, för jag dog. Hur många vi talar zombie för att jag går med boxen? Jag har en VMP här, så nu ska jag få någonting om. Ja, vem är som sin challenge kvar? Hej Magnus. Ja. Jag ser gröna vapen. Det är ett lögare som har fått 5 miljarder poäng. Yes. Jag läste pilot. Jag tar nästan ett helt normalt att döda en som... We are part of economic system. Whether we like it... Jag har lite pengar här.
så har vi gatt för poäng. Jag hade ingenting. Ja, nu har du fan ut. Vi har våldtagit 40 zombies direkt då. Direkt jag vände mig om så var det bara... Nu tar vi lite teamwork här då. Ja, jag håller på Anton. Oj, då så... Fram skulle och samla pangne, visst det blir för många. Går lite snabbare. Jag kastar en monkey, gör du? Daniel och monkey ska med på, så att det är fint. Komsi, komsi. Nej, ingen jag, måste bli jobb. I'll cover you. Där har vi en som fick jävligt en poäng också. Jag? Ja. Jag, ja. Jag bara sitta och spamma zombie. Nej, jag tror att Ronny har slut nu. Bara just... Jag fattar fan inte det. Alltså what the fuck, det spawnade ju typ 40 till. Nej, jag kommer in när det gör det. Jag hoppas jag får Marshall som en reward. Boom! Dingo! Jag har Dingo och så fick jag Dingo. Jag hoppas jag får fucking Dingo i min jävla... Ta Dingo. Lägg av. Spara sista eller? Ja. Han har börjat vattenplanta där nere i. Nej. Ska jag göra det? Jag har gjort det redan. Jag har redan gjort Rainbow Walker-grejen. Du behöver bara veta alla kärnor. Just... Det är det enda som är kvar. Rymmer som är under. Men seriöst, du sa jag hade sista ju. Anton. Jag hade ingen jävla sista. Någon frågade vem man som sa någon jag och döda i alla zombies som jag hade. Motherfuck. Magnus starts to get like a psychopath. Ni hade väl inte gjort skattet? Nej. Nej, jag gjorde det. Du vattner och skjuter sig. Ja, vattner och skjuter sig. Det måste vara brott, va? Ja, jag borde vattna. Jag ger en sån här imprinted plant. Gör det. Vad fan var det man gjorde? Jag tror man har varje vatten, varje rond och så får man 2-4. Vad fan var det? Shotgun is friend. Perhaps even best friend. Jag får ingen kort. Right to back. Han sög, jag tog bort dem mot Dingo. Det här är anledningen varför man har en race. Ja. Nej, det är anledningen varför Magnus har arms grace. Fast nu hade jag inte det. Det var det som var dumt. Det är typ att vi inte har det, det är dåligt. Jag har inte sånt här. Jag har inte sånt här. Jag står den här nu. Jag har ingen som vill
Jag har en här inne i bunken. Ja, det var en som plötsligt blev det typ fem. Sen blev det en jävla pingel också. Tre spindlar, alltså what the fuck. Nu då, är det den sista? Kommer den in? Vad fan? Nej, fuck. Jag är körd. Ja, tur. Som nu stod ut nu. Jag fick ju en av bakterietuggen mitt, så det var bara, vet du det. Ta det, jag visste det blev för jobbigt. Ja, jag har också ett par min son. Fan, jag ska till boxen. Ja, jag ska gå dit. Fireworks. Jag har inte haft fan, utan jag bara och fireworks fram och fan. Oh. Boom, clap, chick, boom. When he needs rat-a-tat-tat, or maybe pew-pew-pew. Oh, yes, fuck. Det är för att jag var här. Jag kan leva mitt liv, Anton! Anton, titta! Ja! Jag kan leva! Ja! Okej, jag är motiverad nu. Nu kan vi göra det här. Nu ska jag döda zombies under vattnet. Ni har gjort era challenges, va? Ja. Vänta, död nyckeln. Jag går till... Nej, jag ska ta något som mig själv för att få nyckeln. Där. Ja, måste om ni kan... Har någon av er monkey sen? Jag har. Nej, har du kvar någon monkey? Jag har en kvar. Om du kastar ner monkey i vattnet nere vid gröna så kan jag stå där och skjuta alla som du syns där nere under vattnet. Bara så att jag kan få försöka få den och sen kan jag bara försöka det. Aj, för inte jag får Marshall på 15 000 spänn, då vill jag ha en Max Ammo så kan jag hjälpa dig med monkey-saken. Ja, men jag kan gå. Jag ska bara gå och köpa min speed goal. Alltså. Men gör inte än. Har du fixat en sån här blåvattengrej Anton? För jag kan fixa en till så att vi har två stycken till som den ena inte vill fungera. Vi fixar typ tre stycken så går det bra. Jag fixar en till för det. Om vi failar på ena stoppet så har vi ett till. För att där är, jag behöver bara dra zombies under vattnet, sen gör vi så vi får alla codes och sen gör vi så vi får den här parten med elektrik. Där är typ klart. Nu var det att kolla här. Nu fick jag plötsligt rainbow water genom att vara där uppe i blodet. Den är helt CP där. Nikolai will put many holes in hell pigs. Ja. Vad sa du? I look like Red Army recruitment poster. Jag kommer en zombie till er nu kanske. What shotgun will be last thing seen by many hell pigs. Things are looking up for Nikolai. Jag har en dingling också, så jag är ganska häftig. Even if I suffer untimely shortage of gobblegum. Now I can run out of ammunition twice as fast. Hey, sport home in a cold. Samt djur och så. Nej, nu man efter mig länge. Efter mig är han inte. Det är därför man ska sätta ett hörn med en sköld. Han är hos mig. Ja, bra. Vad var det jag skulle göra? Jag skulle... Dead Wire Thunderwall. Ja. Fan, ja. Wow. Det var fyrt det var här nu.
Magnus, kommer du ta han igen? Mm, vad ska jag göra? Jag ska snäpa. Eller vad ska du göra? Jag måste sända som snaps. Jag kan göra så här. Oh shit, nu går jag så. We're already working on it. So. Out of the box, eller? No. I am zombies. Okay. Fixa. Där. Ja. Hon skrev här om vi vill göra Easter egg på ett eller två timmar. Ja, det är de här. I'm back. Ja, bra. Jo. Och vad gör vi nu då? Vänta på Arvid, ska jag göra nu? Ja. Ja, jag dödade den då. Va? Vänta. Jag måste bara... Jag har planterat en blomma med blockvatten jag också, Anton, med 44 tillhölle. Ja, jag är Du kan döda den, tror jag. Men Magnus! Vi går ner i vattnet så får du ta en där. Just det, så var det vi skulle. Kom. Och så kastar jag monkey för den nya ronden sen. För det var, förut skulle jag göra det när det är nere, vet du, när man hämtar på åten till KK4. Ja. Och sen vet du, bakom mig så spanar den där stora gubben och då kunde jag inte åka dit och ta någon luft. Och sen framför mig så kom det typ 5 zombies. Och så hade jag bara HG40 utan double tap och då började jag typ fast där. Ja, men jag dödar den här nu och så... För du har mer pengar än mig. Men jag ska ju döda zombies under vatten. Jag vet, men jag ska ge er en monkey här nu. Ja. Vi kan typ stanna här en liten stund och sen slänger du ner den där när du ser att den börjar komma där. Ja, det är inte det. Jag kastar ner den här nu. Kasta den nu. Ja, ni är helt. Ja, vi har inte bra döden. Jag ska äta K-tyra döden, men då... Ja, jag lämnar dig, Magnus. Ta anywhere but det. Here. Jag tror det är bäst om du gör det också, fan. Det är jättesvårt. Va? Jag måste ha double tap för det. Simmar du, gubbar? Jag sitter fast. Anywhere but here. Jag satt fast i vattnet. Jag kan ju... Vi hade på mig en jävla hundstål. Jag vet inte, det är jävla hundnät. Vi kan ju just det, utan vi får plocka er till den. Hallå? Hi, Arvid. Arvid, din pojkvän. Nej, jag är inte här. Du är inte här. He says he's not here. Ah. Oh. Does he take messages? No, he can't. I don't think so. No messages? I do! But Magnus, I couldn't hear you because, you know BLT is back, right? Yeah. He was yelling, so I couldn't hear.
Would you wanna do Shadow's Reason? I do. Yeah, I don't know, we're just doing the Set Your Room machine, or we're just gonna finish that first. After that though, because we get the boss right every time, oh, and you're we get scared of it. Try a little bit. So there's someone's connection, but... Yeah, we're just trying to get the... I'm done with all the trails now, so we're gonna do the fools right now. Have you done Shadows of Evil yet? No, not done Shadows of Evil. We can do it, like... Me, yeah. You know Jacob, right? BLP is back? Yeah. Yeah, me, him, and this other kid, Dom. We're so good, like, we get to the boss fight, right? Yeah, fair, man, I get you. No, you wanna do it after Zetsubou no Shima? Yeah, we'll see. Yeah. Okay. We'll see after, if we do it, then maybe we will, but... Oh. If you need help with that one too, I don't know. You're clearly going to kill me. I'm Agnes. And Arvid. No, hey, look. Yeah, no, it's a real one. Arvid and Bloody! No, okay. Wow, Arvid, you hate me. Okay. Arvid, är det din pojkvän? Fuck you, Daniel. Den låter så. No! Arvid, you can say... You can tell him just to fuck himself. No! Fuck you. Oh, yeah. Soon the bells will toll. I know. Oh, I'm white. Yeah, because we're totally not white. Oh, I'm used on May for. No, I'm used on May. Oh, you're Anton. Can you? Can one of you actually help me with one thing? Nej, han mutar mig. Kissa ner mig. Daniel, kom. Daniel, du ska göra... No, we're fucking talking with the Easter egg, mate. Like, chill. Anton. Anton, kom hit. Anton, kom hit. Du ska få se en sak. Stå här, Anton. Stå här bredvid här. Men jag vill stå här. Men du ska inte gå ner dit. Jag ska ner dit. Men Anton ska veta. Kolla här när jag åker ner i den här tunneln. Oj, nu blev det som min far. Okej, bara stå där och träna så... Men jag tar den, eftersom jag har ingen elektrisk tid och jag hade den där istället. Jaja. Det var min jävla fyrt, det var min fyrt. Kom hit fort. Oh my. Kom upp hit, någon av er. Jag måste ha någon av er nu direkt. Någon av er ska skicka ner mig här nu. Jag kan inte göra ett par. Där är jag! Hej då, Anton! Hej då! Vad fan gör du där nere då? Ja, jag har hämtat en par till en massa munnen. De jagar dig, eller de försöker ta dig. Anton, kan du skicka upp mig igen? Nej! Men du ska inte skicka upp mig! Jag är så fast där nere! Så! Ja, ska vi hämta den där på? Nej, jag vill också testa åka ner. Skjutsa ner mig. Nej, men det är ingen idé. Det är ingen idé att åka ner. Det är coolt. Vi fortsätter med isfrågan nu så vi kan göra ner i hissen direkt. Kom Anton, vi ska fixa den. Vi kommer ihåg hur vi gjorde sist då. Rip my line, vad fan heter det? Ja, men om du väntar den så ska jag inte få blixt på skölden, ja. Risker, alltså. Har någon av er en zombie? Jag har den här, jag bara tänkte att det var sista. För de kan typ slå i min sköld eller dö. Det är lite jobbigt. Jag ska också skaffa mig en sån. Hur fick du en sån elsköld då?
Vi måste gå dit när det blixtrar, vet du det? Vid challenger-grejen borde det. Aha. Måste du ta upp skölden och så får du den till blixt. Men, så nu ska vi göra det, sen behöver vi få det där skottet, sen kan vi åka ner och fixa isvägen. Jag har inte ens dödskallen ännu. Mm. Och zombie. Kan inte just nu. Jo, vi måste ha. Jag riskar skjutvägs, råpacka plancher och vapen och en kåtig fisk. Det får jag mycket för dig nu. Det är fan inte hört för klart. Daniel, har du en zombie sig nu? Nej. Ta den där zombie. Vi måste ha sig koncentration här nu. Annars har vi koncentration. Ja, har du en zombie? Jag har en boy. Ja, bra. Kom. Nu gör vi det här. Ja. Ja då. Ja. 3, 2, 1, kör. Oh! Oh! Jag tror att du ramlade ner! Vad hände? Jag skit ner mig. Så, nu är det bara skottet som är kvar. Nu är det det enkla kvar, för nu är det bara vänta på det. Anton, kom, vi kör med Samuna också. Flygplanen kommer nu. Jag vet, men vi måste ha skottet, så. Okej. Okay. Vart fan sätter man ner skölden då? Du ska inte sätta ner skölden, du tar upp skölden. Nej. Ja. Nej, alltså. Så, massa munner. Danne, har du någon zombie nu? Nej. Ja, det är inte konstigt att det är tåsigt. Hur fan kommer du blixtra då? Det kommer typ varannan minut eller vad fan. Kom Anton. Jag sitter här. Magnus. Ja. Jävla fult det var när jag sa fuck you Daniel. Ja, jag bara. Me? Me? You tell me? Ja, jag bara. Ja. Okej, okay, det vi har kvar nu är Brommorna. Han heter Dien. Men hans namn, han heter Shaq där. Så jag bara, kallar han för min egen. Fan vet du det? Ja, för han är ju vän med honom. Jag har typ spelat Minecraft och skit med honom. Han har en jävla hus i mitt jävla hus på Minecraft. Men, var det han? Vi kan döda nej, inte ja. Än. Jo, det kan vi. Nej, jag ska gå och köpa en dubbel där. Nej, en viss av blixten. Ja, det är det. Kom ihåg att fylla på, vet du, det är vatten och någon som skjuter med kåterfjör på de där blommorna nu. Nej, jag måste... Är det surt eller? Grille på två lådor. Ja, jag tycker det är lite. Folk att den var dåligt till. Gör det nu för det spindel rond och då får vi den nästa rond. Ja. Alla såna här blommorna får inte rätt ut till två lådor också. Kan vi skjuta ner flygplan? Nice. Jag tycker det är lite konstigt bara för att han mådde lite illa. Ja, men han mår inte dåligt eftersom han har åkt upp 24 timmar. Det blir ju en viss inte han mamma. Är någon fast först sista spinnen också? Jag har den här. Har ni vattnat alla era blomjävlar nu eller? Yes. Har ni gjort allt som ni ska göra nu? Yes. Ja, jag vet inte vad jag ska göra. Nej, men jag tyckte du sa spara sista zombien. Men spinnen. Jag vet inte för det var någon typ av... Ja, alla har reloadat, fixat allt. Ja. Do it då. Jag ska skutta här nu då. Nu hoppas jag får den här blomjäveln om jag får liv av mig. Eller någon skott, fan. Jag fick en lila blomma här. Yes, jag fick den. Jag fick den. Nu väntar vi till slutet av ronden så skjuter vi ner flygplanen sen åker vi ner och dödar den här bossen. Ja, vi sparar en zombie i slutet av ronden.
and now we're done with this shit. Yep. I'm not sure, dude. Det här kan jag skjuta ner för flygplanen. Nej, det hinner. Ja, det var väl för dig. Ja. Jag har en aftertaste, jag ska veta hur jag tar gärna. Japp, turnen. That's not good, you know. Jo då. I'm in no mood for your games. Fucking corpses and fire make me smile. I do not think that is bad of me. Jag ska gå och hämta den där skullet när han satt på det här. Den där gången har jag gjort. Jag måste säga, oj fan, jag kommer på att jag kan göra det. Swine och vad är det? Jag måste skaffa mig en sån för lång. Ja, fut det låter på sig. Jag kan inte dö. Jävlar vad långt det var den för. Holy shit. Borde jag skaffa Phoenix upp eller nu? Ja. Ja, där kom Magnus jävla hög och zombie sen. Ta ett skull upp när han satt på. Ja, jag har använt han precis. Har du Monkis? Ja, det har jag. Ja, bara testa. Fan, jag går inte. När det hände sådär, det var först alltid någon som säger vart det sista zombien, och sen när jag vänder mig om så kommer det typ 5 miljoner bakom mig. Uh-oh. Det blir jag. Det var det som hände den här gången. Och så sköt jag med kortet till det en gång och så blir det. Vad är han? Amen. Det är så som hände. Vad ja, ska man ta bort mot Afterburner 2.0 då? För vapen. Den gör så jävla många hitmarks. Vart är jag i boxen, ja. Jag har sista zombie. Det är någon kust som sönder för din planen nästa gång. Jag har sista zombie. Ja, vänta, jag får byta bort vapen. MX. Man ska inte packa punch för MX va? Jag gör det ändå. Jag ska ta upp. Nu ska jag bara vänta till vi står i. Oj, lite vänta. Man kollar snabbt, jag ska göra något med det. Det
Whatever arms I may wield, I suspect my fate. And it's a Lynx Ping Beast. This is a Ling Penis Beast. Stor pojke, hör jag. Så länge han inte får super ut. Varför kommer en zombie hit nu? Sjukare. Alltså jag är väldigt förvirrad. Han är... Fan. Nu kommer skivbarna här. Skita! Jaha, ja. Jag hade... Nu börjar den att lata. Jag vill ändå inte skita. Nu måste vi vänta i 3 minuter till. Ännu. Tre. Den här vi ska skjuta med. Mm. Okej, okay, Anton har koll. Så snappar jag så. Nu är det bara vänta tills man ser flygplanet är i rätt position och så skjuter man. Man säger det bang. Man säger bang och bang. Så är det här Märta och Amanda hade beställt över 50 jävla sushi-saker. Mm, vad sa du? Det ser så jävla fult ut, det ligger verkligen skitmycket. Man brukar inte göra det. Jag brukar inte göra det, men... Ja, men då köpte ju cirka 50 bitar var. Man köper ju typ 8. De bara, I want 15 sushi bites, så han bara, okej, okay, 50, here we come. Och nu kommer den. Nej, no. Alla åkbar. Skjut! What the fuck? Oh shit. Han fartar någon där här nere. Då väntar han. Ah, what the fuck happened? Tog du den där? Nej. Jag åkte under mappen, gjorde jag. Ja, ni kan gå ner i bossrummet när jag ska köpa speed. Hämta mig... Skaffa mig en maraton. Och sen... Lite mer grejer. Tror man kan... Kan man använda en marshal? Ja, nej, inte för att skjuta bossen. Då måste jag ha en massa minor. Men du kan skjuta de här gubbarna som är där nere nu. Ja. Nu gör det nu. Du gör det nu när det är en zombie för att typ. Eller det spelar egentligen ingen roll för att man måste skjuta lite där nere. Men jag ska försöka köpa så att jag kan få gubbar i svaren. Just det, jag ska försöka kolla i för att få en Phoenix upp då. Hur mycket kostar det att köpa tuggen nu då? 4500 har egentligen bättre att starta en ny rom. Men... För mig kostar 500. Det blir lite jobbigt. Nej, inte perkaholic. Jag har ingen, jag heter det.
Widow's Wine, men det är nog längt utan, tror jag. Fast ingen aftertaste heller. Vänta lite där, jag ska köpa ett tugg med en gång. Fuck it. Boom. Ja, men ska jag göra det. Ja, då har vi 4500. Ja, men nu kör vi då. Vänta, jag ska måste köpa en tugg med. You've spoken of how element 115 corrupts our minds, our memories. It is an inevitable side effect of our travels. Han är full sköld och jag måste skjuta. Ta fram en skuld och någon fattare och bara stå där. Det är sen att man får skydda mig i klaret och man får skydda den lite. Jag får panik igen. Jag vill ha skjuta den här. Same. Oj, fyller kom. Nej, jag behöver komma förbi! Ja, men jag vill borta. Arms Grey, okej. Okay. Jag kanske ska uppdöda det här vapnet. Ja, vad bra. Jag har inte gjort det. Åh, Phoenix up. För 4000. Jag dör. Daniel, kan du komma hit? Jag har ingen uttalig brev, jag tänkte fan inte du. Fan, Max. Vad är fan här? Vilka duschar jag göra? Jag lät göra. Daniel, har du motus? Ja. Kan jag inte bara komma och kasta den så att den uppfäller min bingo så att den är klar? Vi kan väl åka direkt efter det, för det var bara det jag behövde typ. Jag bara tar fram den här för det går lite snabbare. Det är bra. Där kom. Nu gick min sköld så nu. Ja, det är bara att hämta nu. Jag ska också hämta nu, tror jag, för han här gick ju helt sändigt. Jag tror det är lugnt. Ja. Jag tror bara att jag behöver en uppgradera bil i alla fall. Reklamen. Det är ju framför mig jag ser ifrån. Jävlar. Åh, jag är död. Anton! Hjälp! Ja, nu... Jag är ingen max. Jag måste ha maxamma nu, jag bara en max. Nu går vi ner. Ja. Jag väntar på Daniel nu. Ja, jag är redo. Ja, men då drar vi. Kom då. Ja. Kör! Och så dör vi. Men jag är helt slut på ammo, ja. Oh shit. Eller var det bara jag? Det var jag också. Jävlar, vilken blodantryck det är. Det är Anton, har du kvar din skull upp med Anton? Ska jag skjuta med nästa brud? Jag har ingen fucking ammo i den, jag är. Nu ska jag använda på den där big boy. Jag blir så jävla jobbig. Så. Ta fram kassa monkey då, Nils. Ifall jag dör, ja. Ska vi springa så här nu? Daniel, kom. Spring. Vi kan inte stå still nu. Nej. Du måste alltid röra på dig. Akta! Men du springer upp. Okej, alla möts till mitt. Mm. Så här. Sen springer vi runt, för alla går åt samma håll. Och där, ja. Jag blir bra där. Yeah.
Hur länge kommer det fortsätta så här då? Kom, jag behöver det. Åh, nice. Oh shit. Vad skjut på de här big boys som är massa män. Åh, vänta, jag skjuter på den här armen. Två armar kvar. Min gasmask börjar ta slut. Nej, inte min. Det är därför du ska skjuta bara för att det blir så här superbra. Ja, men jag har inte K24 då. Nej, jag har inte K24. Naja. Det är äckligt. Look, creature is in shock! Är det någon armjävel som skjuter? Det är det enda jag kollar efter. Alltså dödskallen är skit OP på de stora sitterna också. Jag vet. Om du har den för andra eller? Ja. Bara så att det går lite rätt. Jävlar, jag dör nu. En arm kvar. En arm kvar. Jävlar, vad kan du säga? Alla har skickat det, vad är det? No. Okay, that's the arm. Go do it. Oh my God. That's a monkey. Nice, vi klarar det. Ja, vi klarar det. We did it. Oh yeah, it just took 2 hours. Oh, eyes. I recognize them. Ah, and the roar. Almost as though they were my own. Fortsätter man bara, eller? Nej, man får sen kanske. Takeomsaki. I did not believe I would find you in such a place. I was a warrior. I fought many great battles for the glory of our nation, for the honor of the dying samurai spirit. I was a hero. I share this memory. I have lived many of the same victories. I later learned that my victories were unwelcome. His betrayal was driven by petty jealousy. He knew I could endure anything. Captain! Own death. Punishment is one thing. This is cruelty. Who could be so evil as to desire another soul to endure such suffering? Who amongst us could be so dishonorable? Are you so blinded by your own loyalty? The orders came from the Emperor himself. My life, my path, is built upon a lie. This realm may have been corrupted and consumed by evil. But we possess the power to change things. Better tomorrow is only possible if we blow away the ashes of the past.
None of us choose the means by which mercy will find us. But I am at peace. I understand what must be done. Will you be my Kaishakunin? It is my honor. Ja, alla perks. Kom inte ut härifrån nu. Jo, vi måste hitta en. Nej! Hej du! Oh, fuck you! Fuck off! Hej du! Ah, hjälp! Jag får inte ringa ner den ju. Magnus, you fucking bastard! Jag kommer dö här nere! Ja, där jag fick... Ja, du fick den ner nu. Ja, jävla vad fint det var. Vi försöker bara överleva så länge. Vi klarar det. Eller gör vi bra? Ja. Vi är bättre på det. I am the beast. Där nere är det ändå en jävligt bra färdvåg och det är bara bra att få in.
destruction. Skull seems to throb with energy. Magnus, jag vet varför vi klarar det. Vadå? Det var för att min titel på YouTube. Yep. Can we do it? Yes, we can. Jag bara någon min barn. Det är nice. Nej, tills man dör eller? Ja. Det är ändå rätt gött. Ska vi döda sista? Matten nu är... Där är han. Det blir bara örna massor med XP. Jag trodde du drog för evigt jag förut i Arvid. Du sa att du skulle dra, då trodde jag inte du kom tillbaka. Jag ska vara vaken länge, tror jag. Jag söver länge bara. Jag tror att jag ska vara vaken lite Där vi byggde den igår. Då ska jag göra intryck på den. Jag sa det inte. Consider letting little light into your life, your short life. Killing quickly is not so satisfying. I should kill twice as many. Han är Phoenix Staffanson. Max Ammo. Ja. Sounds like a name for stereotypical capitalist hero. You are brave one, I will give you that. Ja.
Åh, nu vart det en jävla jump scare igen. I will show no weakness. I think he's the pal. Kill it with fire. Anton, det kommer så kul att gubba. Is Nikolai doomed to fail? Yeah! Jag har gjort min gubba här nu. Jag ska dö på slutet nästa rond. Så. Hej, hur gjort du? Det är såhär, samma som jag skjuter, bara för att han hade skjutit 2-4 var det där. Ja, jag defen Texas. En 2-4 var det där. Jag defen Texas. Oh, nice. Ja, han suger den. Oh fuck you! Jag flyger över och dödar dig där. Jag är redan på nästan döda mig själv med det. Det här blev unlimited sprint för mig. Oh fuck, stuff where. Nikolai not kick man when he's down. We'll make exception for you. Double points! Jag sköt inte mig själv. Gjorde alla först? Nej. Kanske. Ska vi ta självmord? Rom 30. Jag vill bara sluta den här ronden, så jag ser mig till att bli den där ljusen till honom. Jag vill bara se hur den fungerar. Det är ju det, Rom 30. När vi är. Det är nästa ronden. Jag ska bara spara fortifrån den här ronden, så jag kan bara se hur den där grejen fungerar. Det är så som vi trodde det var. Det är som att sluta den där grejen. You've got single swipe to take down Nikolai. Ja, jag dödade mig själv. This drink awakens something. Ja, jag väntade lite. Det är lite lättare. Ingen av oss dör, ingen av dem. Your confidence is misplaced. Are you foolish enough to believe you may accomplish something? Marshall suger på den här rollen. Hon är dubbelkraftad därför. Jag vet. For once, Nikolai gets to feel like millionaire. It's not that I want. Your touch is unwelcome. Elphick should recoil in fear before Nikolai. Innan vi ändrar matchen vill jag testa att åka ner hissen.
Kom Magnus. Häng med upp. Jag får inte med hissen, jag får dörren och det här. Ja, men jag vill testa åka med hissen. What the fuck is this? Det är den där grejen jag spanar liksom. Oj. Det är ingen fucking annan. Det är jag. Anton, reviva Daniel inte mig. Visst du klar där? Var försiktig, spring inte ner dit. Men jag är rätt mycket som du ser. Vi kommer inte klara det här. Jag kommer dö nu. Skjut i mig, skjut i mig, skjut i mig. Och kom igen. Åh, vad skönt! This might be the end. Du. Daniel, har du skull of namn och mappar? Nej, jag har inte skull of alla sju, bara. Åh, här. Åh! Hello! It's me! Nikolai to rescue once again. No. Excuse me, helpy. Fan vad det. Perksen och allting. Alla perks, all ammo jag hade när jag gjorde det. Mm. Det där måste vi göra, vet du det? Varje gång innan vi gör det här. Där vi kör det här. Ja. Den här ronden är vår sista rond och jag har bara fyra magasin. Ja. Jag antar nästa vad det var idag, så du, man vet inte, när du dör på en rond, respawnar du i den, med alla vapen och ammo och sånt du hade. Alla går till bunkern. Ja. Längst ner i, där du plantar är. Ja, där ner. Nej, Anton, vi gör... Nej, jag har inte min elektrokill, den ska ner kolla då. Att han ska upp på zipline och så slår jag med den elektrokylen så att han lämnar i bil. Kom nu då. Jag går ner. Alla ska med. Vi går längst ner. Går vi in hit. Lilla kryp in här. Plant seed. Hur fan kan du leva så länge, Magnus? Nej, nu var jag ont också. Jag kommer inte... Wow, vad fan är det rött för? Det är en röd färg. Varför kommer det en zombie så här? Nej, Daniel, slapp. Låt oss gå. Let's just die. Hallå, reviva! Anton! Reviva mig! Nej, gör det inte. Varför inte mig? För att vi ska dö nu. Ja, just det, vi fick väldigt många downs nu. Ja, det var det jag kom på efter en stund att det kanske inte är så bra. Mm. Ja, då är vi klar med det då. Ja. Hej. Det är Aysen, det är Asche på Lane. Lane, nej fy fan. Det var jobbigt. Kära och skriva. Jag vet inte ens om jag kommer våga röra den bara innan jag får skabb.
Oh, jag fick en... fick lite grejer. Jag fick en långbarrel och... Jag fick tre liquid vinium. När din mamma AIDS och du och Skabb och ni alla är uteliggare. Du sa att jag hade lagd med min mamma så då fick du också en Skabb. Ja, då har jag det då. Förlåt. Den fick jag. Det är nice. Jag får en sån med perk. Arvid. Jag har en sak att säga till dig. Du är min son. Nej. Jo, tyvärr. Ja, han har Skabb. Erik skrev att han hade Skabb, Arvid. Det betyder att det är sant. Daniel har också Skabb, ja. Det är sant. Daniel Erik säger att du har Skabb. Hälsa Erik att han ska gå och ta Amanda istället. Han hör det, vet du. Nej. Hej Erik! Nu, streamen är färdig. Jag ska stänga av. Jag också. Ja. Hej du! Hej du. Hej du, Vänta, ni måste höra när jag får perkaholic här nu. Jag menar streamen, jag ska inte sluta spela liksom. Oh shit, head drama, burnout, double reward. Jag fick 4 bubblegums. Hejdå. Nu stänger jag av streamen. Hejdå.